Fru talman! Den 3 mars presenterade regeringen tillsammans med Miljöpartiet en så kallad ramöverenskommelse om invandringspolitiken. Och även om den här överenskommelsen än så länge måste sägas vara ganska oklar så har den ändå beskrivits av statsministern som historisk. I all sin otydlighet pekar den också ut en väldigt tydlig färdriktning för invandringspolitiken. Jag menar att det är uppenbart att man generellt sett vill se en ökad invandring till Sverige. Det är lika uppenbart att man vill fortsätta föra en jämfört med andra länder i vår del av världen extrem och ansvarslös invandringspolitik. Att Sveriges invandringspolitik verkligen är extrem i förhållande till andra länder är en uppfattning som jag knappast är ensam om. Till exempel kunde vi höra då avgående statssekreterare Lars Danielsson i en radiointervju för ett antal år sedan vittna om hur andra länder i Europa ser på svensk invandringspolitik. Och då sa han så här: alla politiska partier i Sverige har varit överens om att vi ska ha en mycket liberal asyl- och migrationslagstiftning. Och det här skiljer ju oss från i stort sett alla andra medlemsstater i Europa. Effekten blir då att de andra ser oss som lite tokiga extremister. När andra länder i vår del av världen tenderar att omvärdera politiken, strama åt, ta ansvar, så väljer vår regering att tillsammans med Miljöpartiet, som är det mest extrema partiet i det här avseendet, att gå i precis motsatt riktning. Fru talman, det glädjer mig att vi kunde få till stånd den här debatten. Jag ser som ett av mitt partis allra viktigaste uppdrag att stå upp för en öppen och saklig debatt i de här frågorna. Och jag hoppas också att det är en inställning som delas av övriga partier. Att vi även i den här frågan kan föra en saklig och öppen debatt värdig den här kammaren. Tack. Tack. Fru talman, vi har nu hört migrationsministern tala sig varm för den här överenskommelsen mellan regeringen och Miljöpartiet. Och jag måste säga att det ändå känns lite förvånande. Låt mig ägna någon minut åt att citera tidigare uttalanden från migrationsministern, från debattartiklar och från den här kammaren. Det duger inte att den som får avslag på sin asylansökan ska kunna stanna kvar i landet. Samtidigt bör fler utländska medborgare som dömts för grova brott utvisas. Dessutom vill vi slopa invandrares rätt att fritt välja bostadsort. Tillräckliga kunskaper i svenska måste bli obligatoriskt. En rättssäker asylprocess ska innehålla regler som gör att alla får sin sak prövad. Men den måste också våga stå upp för det kärvare budskapet att den som får avslag ska lämna landet. Den som får ja ska få hjälp att komma in i Sverige och etablera sig. Den som får nej ska få hjälp att återvända hem. Det ska inte vara möjligt att kringgå regelverket genom att som tillståndslös stanna kvar efter ett avslag. Vi har en reglerad invandring i Sverige. Det har slagits fast gång på gång i denna kammare. Återvändandet måste därför fungera bättre än vad det har gjort historiskt. För den som fått avslag på sin asylansökan måste tiden mellan lagakraftvunnet beslut och utresa ur landet kortas betydligt jämfört med vad som är fallet idag. Det är en fråga om respekt för rättsväsendet. En förutsättning för att detta ska bli verklighet är att färre går under jorden och istället självmant medverkar till sitt eget återvändande. För de som inte medverkar måste återvändandet med tvång bli mer effektivt. Så här lät det för inte allt för länge sedan. Det här senaste avsnittet var hämtat från en debatt i den här kammaren så sent som i höstas. Och nu vill jag påstå att migrationsministern har ändrat sig. Och då är frågan, hur trovärdigt är det egentligen? Det här tidigare budskapet är någonting som Tobias Billström har kommunicerat om och om igen under många år. Det är inga lösryckta citat, det är i högsta grad ett uttryck för de väldigt tydliga intentioner som migrationsministern har haft sedan han tillträdde. Intentioner som han kapitalt har misslyckats med att förverkliga. Och ett misslyckande som nu blir komplett i och med den här uppgörelsen med Miljöpartiet. Och hade jag varit Tobias Billström så hade jag känt mig inte bara överkörd utan mäkta förnedrad av mitt eget parti och av den regering som jag företräder. Fru talman, jag sa i min inledning här att Miljöpartiet är det mest extrema parti vi har när det kommer till de här frågorna.
De tvingade fram en så kallad amnesti senast när vi hade en socialdemokratisk regering i det här landet. Och nu driver man nya krav på ännu en sån amnesti. För lite drygt 4 år sedan, när Tobias Billström precis hade tillträtt som migrationsminister, så sa han följande i Sydsvenska Dagbladet: "Vi kommer inte, så länge som jag är migrationsminister, att utfärda några generella amnestier eller tillfälliga asyllagstiftningar." Och jag frågar mig vad man ska tro om det löftet idag. Den här uppgörelsen med Miljöpartiet, menar jag, går väldigt tydligt i en riktning där man underlättar för illegala invandrare att vistas just illegalt i Sverige. Man ger dem en i princip full tillgång till den svenska välfärden. Det kan konstateras att regeringens politik för att få icke-skyddsbehövande att återvända har misslyckats fullständigt. Vi har låtit riksdagens utredningstjänst titta på det här. Och det man kan konstatera är att det stora flertalet vägrar att resa tillbaka frivilligt. Sedan 2006 har Migrationsverket lämnat över mer än 40 000 ärenden till polisen för verkställande. I 70% av de här fallen har polisen misslyckats. Om man ser till den senaste 10-årsperioden så är siffran 75%. 3 av 4 fall misslyckas. Det handlar om över 60 000 människor som fått avslag men som ändå inte lämnat landet. Jag menar att det här är någonting som allvarligt skadar trovärdigheten i den svenska asyl- och invandringspolitiken. Och sen med den här nya given att man ska belöna dem som struntar i svensk lag, som gömmer sig undan myndigheter, sänder ut väldigt märkliga signaler. Det är någonting som kommer att minska respekten för negativa beslut i asylprocessen. Det skapar också en närmast bizarr situation där vi å ena sidan har en del av samhället som ska arbeta för att avvisa de här människorna som uppehåller sig illegalt i det här landet utan ett tillstånd. Och då å andra sidan en annan del av samhället som ska arbeta för att underlätta för de här illegala invandrarna att bo och vistas i Sverige. Det blir en bizarr situation. Fru talman, jag är både förvånad och jag är oroad. Lösningen, menar jag, är inte att skapa incitament för människor att försätta sig i en otrygg, osäker tillvaro som illegala invandrare. Lösningen är att föra en ansvarsfull politik, att bekämpa illegal invandring, att se till att avvisningsbeslut verkligen verkställs, att stå upp för den reglerade invandringspolitik som även migrationsministern vid många tillfällen tidigare har stått upp för och hyllat. Det, menar jag, fru talman, är vad regeringen och i synnerhet migrationsminister Tobias Billström bör fokusera på under den här mandatperioden. Tack. Tack. Ordet går till Fredrik Lund. Fru talman, mycket har sagts i den här debatten och jag vädjade inledningsvis om en värdig debatt. Och till vissa delar är den ju det, inte minst migrationsministern håller sig på en rimlig nivå, tycker jag. Men det finns också riktiga bottennapp i den här debatten. Och jag tänker inte bemöda mig med att bemöta dem. Jag vill bara konstatera det att 30 års misslyckande tror jag inte, om man vill uppnå någon slags trovärdighet och förtroende hos väljarna, att förklara bort 30 års misslyckande med att alla som påpekar de här problemen är elaka, onda, rasister, främlingsfientliga, kopplade till hemska händelser i historien och så vidare. Jag tror inte att det gynnar vare sig debatten eller det svenska samhället. Tyvärr. Men tyvärr så har debatten sett ut så under alldeles för lång tid och det är bara att beklaga att det är på det viset. Jag fick inte så många svar från migrationsministern på de frågor jag ställde. Jag tänker ställa ytterligare några frågor och sen inser jag att migrationsministern har bara ett par minuter till att svara på dem. Men jag tänker göra det i alla fall. Den här uppgörelsen går ju dels ut på att man luckrar upp asylpolitiken. Man luckrar upp reglerna för anhöriginvandring som ju faktiskt stramades åt något för så sent som förra året. Man befäster en misslyckad politik för arbetskraftsinvandring. En arbetskraftsinvandring som vi har sett har blivit en andra chans för de som har fått avslag på sina asylansökningar att ta sig in i Sverige. Och inte minst, som jag tidigare sa, så ger man illegala invandrare. Sluta prata om papperslösa. Det är nyspråk på allra högsta nivå. Det handlar om illegala invandrare och man ger nu dem mer eller mindre full tillgång till den svenska välfärden, alldeles oavsett vad migrationsministern säger här. Då frågar jag mig, är det överhuvudtaget någon mening att söka asyl i Sverige om det inte får någon praktisk betydelse? Om
negativa beslut i asylprocessen inte också får några direkta konsekvenser för dem som får de här besluten? Är det de signalerna vi vill sända ut? Är det det som man menar med rättssäkerhet när det begreppet används i den här debatten? Jag har svårt att förstå den kontexten. Hur menar migrationsministern att problemen med illegal invandring, för vi har uppenbarligen väldigt stora problem, som jag sa, 60 000 människor som har fått beslut de senaste 10 åren om att lämna landet har inte gjort det. 60 000 människor. Hur menar migrationsministern att de här problemen med illegal invandring ska lösas om man istället för att fokusera på att lösa den problematiken underlättar för de som uppehåller sig illegalt i Sverige, som bor och vistas här illegalt, som är illegala invandrare? Hur ska vi lösa den problematiken? Är det verkligen rimligt att man belönar dem som struntar i att följa lagen, som struntar i att följa myndighetsbeslut? Är det rimligt att man belönar dem och då å andra sidan straffar dem som faktiskt följer lagen, som väljer att följa myndighetsbeslut? Är det rättvist? Är det rättssäkert? Jag tycker inte det. Jag tycker inte att det här är ett rättvist system. Jag menar, fru talman, att migrationsministern har all anledning att vara orolig. Inte bara därför att den här uppgörelsen är ett komplett misslyckande för migrationsministern, utan också sett till de moderata väljarna, inte minst, som jag menar i väldigt hög utsträckning är väldigt besvikna i den här kontexten. Vi får väl se när det närmar sig val om också Moderaterna straffas för det här. Jag hoppas det, jag tror det, att det är på det viset. Sverige för en extrem invandringspolitik. Vi är under 2010 det tredje största mottagarlandet i Europa när det gäller asylsökande. Vi tar emot en tredjedel av alla så kallade ensamkommande barn. En tredjedel av alla kvotflyktingar i hela Europa. Med en befolkning på 9 miljoner människor. Det är inte rimligt, det är ansvarslöst. Jag vädjar till migrationsministern att omvärdera det här. Fru talman, jag tycker att Fredrick Federleys anförande här visar att det är oerhört svårt att föra en civiliserad och saklig debatt i de här frågorna. Om man inte tycker som Fredrick Federley, om man inte vill ha en helt fri invandring, om man inte vill skapa ett splittrat samhälle där vi har olika rättigheter för olika grupper baserat på etnicitet, ja, då vill man skicka militären in i skolor och gripa barn, och man vill förneka gravida kvinnor att föda. Kan Fredrick Federley ge mig ett enda exempel på när det svenska samhället har nekat någon att föda barn i Sverige? Jag känner inte till något sådant exempel. Det är möjligt att det gör det. Det behövs ingen förändring av lagstiftningen för att man ska få lov att föda barn i Sverige. Det är inte det här handlar om. Det här handlar om att ge illegala invandrare tillgång till den svenska välfärden. Att göra det lättare för illegala invandrare att leva här. Därför att de partier som står bakom den här överenskommelsen tycker inte att det är något problem med illegal invandring. Man ser inte det som ett problem därför att man vill ha en i princip fri invandring. Därför vill man underlätta för dem som vistas här illegalt. Ni kan väl erkänna det istället för att föra ner debatten till den här ociviliserade nivån. Fru talman, jag tänkte tacka ändå för den här debatten och för de sakliga inlägg som har förekommit här. Och jag skulle också vilja avsluta med att ställa en ytterligare konkret fråga till migrationsministern. Vi har ju sett, som jag sa tidigare, hur inte minst Miljöpartiet driver krav på ytterligare amnestier. Och då är min direkta konkreta fråga till migrationsministern: står migrationsministern fast vid löftet om att under den här regeringen och under hans tid som migrationsminister inte blir några fler amnestier i Sverige? Står migrationsministern fast vid det löftet? Tack för debatten.